börjar vi och spelar in det här seminariet också. Jo, som sagt att LSS har ju förändrats under de här 30 åren som har gått. Det är en fantastisk lag. Den ger personer med IF och en del andra funktionsnedsättningar möjligheter att leva ett liv som alla andra, eller inte riktigt som alla andra, men trots allt deltar i samhällslivet på ett annat sätt. Men under de senaste åren så ser vi att kommunerna tolkar LSS på ett helt annat sätt. Man drar in insatser som personer haft under många år. Det kan vara korttidsboende, ledsagare, kontaktperson. Vi ser också att många får totalt avslag på insatser som de nog självklart hade fått för några år sedan. Och det här reagerar vi förstås på. Vi försöker påverka politiker i kommunerna, men också i riksdag och regering, att återupprätta LSS. Det handlar ju om människovärden, hur vi ser på personer som har en funktionsnedsättning. Alla partier skriver i sina partiprogram att personer med IF och andra funktionsnedsättningar ska kunna leva som alla andra. Men den möjligheten har man inte idag. För att belysa det här med minskade LSS-insatser, neddragna insatser, uteblivna insatser, så har vi gett ett företag, Payoff, i uppdrag att räkna på de samhällsekonomiska effekterna av detta. Och det är framförallt det som vi ska prata om under det här seminariet. Eller vi, Jonas Hult, Sven Wikberg och Claes Malmqvist, som har jobbat med den här rapporten på uppdrag av oss inom FUB, ska berätta om vad de har kommit fram till. Jag ska snart lämna ordet till Jonas, som nog är den som ska vara huvudinformatören under det här seminariet. Men jag ska också säga att har ni frågor till rapportförfattarna, så skriv gärna ner dem i frågor och svar som ni hittar längst ner. Ja, det står faktiskt inte frågor och svar, i alla fall inte på min upplaga av den här digitala sändningen, utan det står ett Q och ett A, alltså question and answer. Där kan ni skriva ner de frågor ni har till Jonas, Sven och Claes om rapporten. Och med detta som sagt, varmt välkomna till vårat webbinarie, och jag lämnar över till dig, Jonas. Varsågod. Tack så mycket, Jonas Hult på Payoff som tillsammans med Claes och Sven har fått möjligheten att genomföra det här uppdraget. Vi har ju då sammanfattat det vi har gjort i en rapport och den tror jag finns för nedladdning sen på FUBs hemsida. Men det vi ska göra nu det är att vi ska gå igenom den och göra en presentation av vad vi har kommit fram till. Då ska vi se om jag bara kan få bekräftat från någon att ni ser presentationen nu så ska jag köra igång. Det gör vi, Jonas. Ja, men vad bra. Vi har alltså fått ett uppdrag då att göra en samhällsekonomisk analys av de här beviljade LSS-insatserna. Och det är det som är huvudfokus. Men precis som när vi jobbar med alla andra våra uppdrag, siffror och ekonomiska data kan inte stå för sig själv utan det måste vara i ett sammanhang. Så vi har tittat bredare också utifrån hur uppfattar personer med IF och deras anhöriga sin livssituation och kopplat till de här beviljade insatserna. Så det kommer ni att se då att vi kommer att ta ett lite bredare anslag när vi berättar, men huvudpoängen det är att vi ska komma fram till och kunna titta på de här samhällsekonomiska effekterna då. Om vi tar lite kort i sammanfattning och är det någonting som ni ska komma ihåg efter den här dragningen då så är det den här första sidan. Sen har ni alla möjligheter att få ta del av dels den här presentationen för den kommer vi att se till att ni har möjlighet att få ta del av och även den fullständiga rapporten sen då.
Antalet beviljade insatser per individ har minskat stadigt. Vi har tittat på perioden 2010 till 2022. Och här är det viktigt då att poängtera och fokusera just på det här antalet beviljade insatser per individ. Det räcker inte att titta bara på volymen beviljade insatser, därför att man måste ställa den i förhållande till hur stor grupp som faktiskt får ta del av de här insatserna. Och det är först då som man då kan se att den enskilda individen, den som faktiskt får de här insatserna, får i genomsnitt en tydlig sänkning, eftersom gruppen som har behov av insatserna ökar mer än vad själva insatsernas volym gör. Sen ni som deltar på det här seminariet, jag är helt övertygad om att ni redan vet och förstår att de här LSS-insatserna har en stor, spelar en stor roll i de personers liv som får ta del av insatserna. Men vi vill bara poängtera det, när vi har pratat med personer som berörs och när vi har genomfört enkätundersökning med personer som berörs, så trycker de verkligen på hur stor vikt och hur mycket det spelar roll i deras liv att de får de här insatserna på ett bra sätt. Vi har gjort de här beräkningarna och det kommer vi att förklara lite mer framöver. Och det vi kan se, det är att det är stora summor som genereras, eller det finns potential för stora summor. Den potential som vi har beräknat, den är på 5,2 miljarder kronor per år om personer med IF och deras anhöriga får det stöd som de anser att de är i behov av. Vi gör inga bedömningar om de insatser som de har fått är korrekt bedömda eller inte, utan det vi har ställt frågan, det är: anser du att du får de insatser som du har behov av? Och om inte, på vilket sätt har det i så fall påverkat din livssituation? Och då har vi då sett att det har en stor påverkan att man inte får så mycket stöd som man anser att man är i behov av. Och det stödet, det är värt över 5 miljarder kronor per år i samhällsnytta. Och det som vi räknar på då, det är framför allt möjligheten att kunna arbeta. Och det kommer ni att se sen också, att den är till stor del kopplat just till anhöriga. Och i filmen så var det ju någon anhörig som berättade också att i och med att deras familjemedlem fick beviljade insatser enligt S, så fick de som anhöriga ett helt annat liv. Och det är väldigt tydligt, fungerar stödet bra, då kan anhöriga i större utsträckning förvärvsarbeta. Så att det är i gruppen anhörig som den största ekonomiska potentialen finns, och den finns för att man då ska kunna ta ett jobb med större tjänstgöringsgrad. Alternativt så tvingas man gå ner i tjänstgöringsgrad för att ta hand om en familjemedlem. Dessutom, med rätt stöd så minskar sjukskrivningar. Alltså, anhöriga beskriver tydligt för oss att är det så att man inte får det stöd som man har behov av, både för sin egen del men också familjemedlemmen, så påverkar det hälsan. Och i slutändan så är det flera av de här personerna som också blir sjukskrivna. Och ytterligare en sån parameter som påverkas, det är möjligheten till studier. Flera personer som beskriver då att de inte har kunnat studera i den omfattning som de hade tänkt, eftersom de inte har fått, eller familjen inte har fått stöd enligt LSS i den omfattning som de anser att de har ett behov av. Och alla de här tre delarna påverkar då personernas möjlighet att jobba. Och då skapas det mindre produktion helt enkelt i vårt samhälle. Tittar vi då på den ekonomiska effekten för personer med IF,
så skulle den kunna vara betydligt större även där om de får rätt stöd. Och det vi har uppmärksammat det är framförallt då att de behöver stöd från anpassad gymnasieskola till arbete och från daglig verksamhet till arbete. Det kommer vi gå in på mer längre fram, men det finns allt för få kommuner som har ett aktivt och strukturerat arbete när det gäller att jobba just med övergången från daglig verksamhet till arbete. Och det finns en större arbetsförmåga hos personer än vad som faktiskt kommer till nytta och användning. Så att lite kort, det är det som ni kan ta med er och sen så tänkte jag att vi går in lite mer specifikt då på delar i rapporten. Uppdraget tänker jag inte prata så jättemycket om, det kan ni läsa om sen. Men det finns två delar i uppdraget. Och det är framförallt då syftet, det vill säga att dels visa på de ekonomiska effekterna, men också bidra till kunskap och lärande inom det här området. Och vi tänker att rapporten är en del i det, men det här seminariet är också en del i det. Att öka förståelse för betydelsen av att aktivt arbeta med stöd till personer med IF och deras anhöriga, så att de i större utsträckning kan ha en god hälsa och att de kan arbeta. Metoder också, det kommer ni också kunna läsa själva, så det går jag inte igenom speciellt mycket kring den här datainsamlingen. Det jag tänker nämna lite kort, det är ju hur vi jobbar med samhällsekonomisk analys. Den här modellen som vi använder, den bygger helt och hållet på nationalekonomisk teori, där vi jobbar, beräknar ett produktionsvärde och vi använder teori för cost-benefit-analyser. Och den bygger på de lagar och regler som finns i vårt samhälle, socialförsäkringssystem, skattesystem, arbetsmarknadspolitiska åtgärder och så vidare. Och med hjälp av det här produktionsvärdet då, så kan vi se hur mycket är det värt att stötta individer så att de mår bättre och att de kan arbeta. Och det är den nyttan, värdet av den här samhällsekonomiska nyttan som ska ställas i paritet då, mot naturligtvis kostnader för att genomföra insatser enligt LSS. Tittar vi på det som har kommit fram och där har vi då studerat statistik från Socialstyrelsen och i merparten av de parametrar som vi har tittat på så har vi kunnat titta på tidsperioden 2010 till 2022. Inte för alla, men det syns i rapporten också vilka parametrar som det inte finns full täckning för, så att säga. Men där kan vi då konstatera att det här insats per person, den har minskat stadigt under hela den här tidsperioden. Och orsaken då, det är ju att de beviljade insatserna, antalet personer som beviljats insatser ökar mer än vad volymen beviljade insatser har gjort. Tittar man bara på hur många insatser som har beviljats, då kan man se att den har ökat från 2010 till 2016 ungefär och sen planade ut. Men i och med att personer som beviljas minst en insats ökar under hela den här perioden, då blir det genomsnittliga stödet till individerna mindre och mindre under hela tidsperioden. Och vad vi kan se och bedöma så är den här minskningen betydande. Och sen så har vi också haft ett uppdrag att titta på, finns det några skillnader om vi tittar på helheten, det vill säga att alla LSS-insatser inkluderade, eller blir det någon skillnad om vi exkluderar personlig assistans? Och där kan vi se att trenden ser likadan ut. I ett diagram uppritat så ser det ut så här. Den blåa linjen, det är totalt sett alla insatser. Och plockar vi bort personlig assistans så är det den röda. Det vill säga att trenden och utvecklingen är likadan och den genomsnittliga minskningen med insatser på individ är under tidsperioden 14%.
De här LSS-insatserna, de är som sagt av stor betydelse för personer med IF och för deras anhöriga. Just utifrån det här perspektivet att de ska kunna leva ett liv som andra. Det finns otaliga berättelser när vi har pratat med personer om hur de har kunnat göra saker med stöd av LSS-insatser som de inte sen kan göra om det är så att de får minskade eller indragna insatser. Så stödet till personerna minskar och deras livskvalitet påverkas då betydligt om de inte får det stöd som de är i behov av. Och i slutändan, det som vi då faktiskt räknar på, det är ju då möjligheten att arbeta och att studera. Och varför vi tittar på att studera, det är ju för att det är ju ett av de absolut mest kraftfulla verktyg som vi har i samhället för att förbereda personer för vuxenlivet och förbereda personer för att kunna stå på egna ben och vara en del av arbetslivet. Därför så är studier nära kopplat till arbete och båda av de här två parametrarna slår igenom då i våra samhällsekonomiska beräkningar. LSS-insatser har ju belysts utifrån väldigt många perspektiv. Vi har ju i det här uppdraget läst ett stort antal rapporter, ett mycket stort antal rapporter. Vi har gjort intervjuer både med berörda personer, alltså personer med IF och deras anhöriga, men vi har också gjort intervjuer med myndighetspersoner från olika myndigheter och vi har gjort intervjuer med forskare. Men det som vi saknar, och det är väl därför som vi har fått det här uppdraget också, det är att ge en sån här samhällsekonomisk bild, alltså att inte bara titta på vad kostar det att genomföra och sätta in olika typer av insatser, utan visa vilken nytta som skapas. Vad är värdet av de insatserna utifrån att fler personer mår bra och har en god hälsa, utifrån att fler personer kan ta ett arbete och jobba och att fler personer kan undvika då att bli sjukskrivna. Så det är det som vi försöker visa med hjälp av de här beräkningarna. Och det som ni kan ha med er då under den här dagen och även framöver hoppas jag, eftersom vi tänker att ni kanske kan lära er någonting av den här presentationen idag. Det är att kopplingen mellan samhällsekonomiskt värde och förvärvsarbete är väldigt stor. När vi tittar på, och vi har gjort ett hundratal eller flera hundra sådana här samhällsekonomiska utvärderingar under årens lopp, så kan vi då se att fokuserar vi på effekter som kommer från förvärvsarbete så är de ofta 5 till 6 gånger kraftigare eller större jämfört med om vi fokuserar på att vi ska spara kostnader i någon del av systemet. Så att många gånger kan det vara väldigt lönsamt att behålla ett stöd, till exempel inom sjukvården, eller ett stöd med kommunal stöttning för att en person ska kunna komma i arbete eller behålla sitt arbete. Alltså den ekonomiska hävstången brukar vara 5 till 6 gånger om man fokuserar på förvärvsarbete. Och det försöker vi illustrera på det här sättet då. Om ni tittar på den här och så försöker ni titta längst ner till vänster där den röda pilen tar sin början mellan X och Y-axeln där den startar. Den personen som befinner sig där, det är en person som har god hälsa och fullt ut kan arbeta och försörja sig själv. Är det så att man får någon typ av ohälsa, utanförskap, så uppstår det då kostnader i samhället för olika typer av stöd. Till exempel skulle det kunna vara inom sjukvården. Men de stora effekterna, precis som jag sa, det är utebliven intäkt, det vill säga vad det värde som samhället tappar om personer inte arbetar och deltar i produktion.
Och om personer, anhöriga och personer med IF får ett LSS-stöd men som inte motsvarar behoven, då hamnar vi i den blåa pilen. Det vill säga bättre än om man inte får något stöd alls, men fortfarande en betydande kostnad. Är det så att de här LSS-insatserna motsvarar behoven, då kommer de här personerna att i större utsträckning ha en god hälsa och kunna jobba, och då minskar de här utanförskapskostnaderna. Så ju större förflyttning mellan de här gröna och blå pilen, desto större samhällsekonomisk nytta har skapats. Så fungerar modellen. Det vi kan se då, det är att för personer med IF så skapas det betydande samhällsekonomiska effekter om de får goda förutsättningar att förvärvsarbeta. Däremot så är det i dagsläget väldigt få som faktiskt har ett arbete. Och det kan bero på många olika sätt, eller många olika orsaker. Men de facto, hade de varit i arbete så hade de skapat betydande effekter. Men i dagsläget så är det många som står utanför arbetsmarknaden. Och det gör då att den totala gruppen som sådan i genomsnitt skapar små ekonomiska värden, även om en person som får chansen och rätt stöd kan skapa ett relativt stort värde. Det här behöver gruppen generellt sett få ett bättre stöd. Och det innebär då att det finns en stor potential. Med rätt stöd i rätt omfattning så skulle personer med IF i mycket större utsträckning kunna jobba, och de skulle då också i mycket större utsträckning kunna skapa ekonomiska positiva effekter. Tittar vi då på anhöriga, och då är den gruppen, det är i den gruppen som de stora ekonomiska värdena skapas så som det ser ut idag. Och förutom att de är betydligt större i den gruppen än vad det är i personer med IF, kan den även här öka betydligt om familjen får ett adekvat och effektivt stöd. Så att livssituationen för de anhöriga blir så pass bra så att de faktiskt orkar och kan arbeta i större utsträckning. Så som vi har varit inne på tidigare då, det som händer, eller det som behöver hända snarare för att de här ekonomiska effekterna ska uppstå, det är att man kan gå, antingen få ett jobb överhuvudtaget eller att man kan gå upp i tjänstgöringsgrad. Alternativt man kan undvika att behöva gå ner, vilket kanske är för många en verklighet. Så ju mer man kan arbeta, desto mer kan man bidra till det här samhällsekonomiska värdet. Och likadant är det ju så att kan man undvika ohälsa och egen sjukskrivning, så kan man ju då också i större utsträckning vara på jobbet. Det som dessutom finns med här, men som vi inte haft underlag att räkna på, det är ju kostnader inom sjukvården. Så att de siffrorna som ni ser här, dels så har vi en försiktighetsprincip i hela vår beräkningsgrund, och den kan ni läsa om i rapporten och i den här presentationen tidigare där jag beskriver metoden. Så där finns det en försiktighetsprincip, men vi har inte heller haft ett underlag att titta på kostnader i sjukvården. Så att utöver de siffror som vi redovisar här så finns det sannolikt betydande ytterligare potential som är kopplat till att individer får ett bra stöd när det gäller LSS. Och vi vill trycka på det här med fortsatta studier i personlig utveckling. Studier i grunden är någonting positivt när det gäller att etablera sig och kunna behålla sitt jobb. Så med högre utbildning, då skulle den här gruppen, förutom att man då normalt, eller att man kan arbeta mer om man är frisk, så att säga, så skulle man också kunna ta mer avancerade arbeten.
Man skulle kunna konkurrera om andra arbeten, men det finns ju de personer som har berättat för oss också att man har helt enkelt avstått från att göra karriär, därför att man har inte orkat med sin livssituation. Ja, det här är mer en sammanfattning då. Vi behöver titta på både tjänstgöringsgrad och studier för att få det totala värdet. Ni såg på första sidan som vi gick igenom, där nämnde jag summan 5,2 miljarder kronor. Det är den totala potential som vi kan se är kopplat till anhöriga och deras familjer. Och det är alltså 5,2 miljarder kronor per år, årligen återkommande. Och den potentialen, den finns där därför att de anhöriga och familjerna inte anser att de får det stöd som de är i behov av, och därför så orkar de helt enkelt inte arbeta i den omfattning som de annars skulle kunna göra. Och samhället går alltså miste om de här intäkterna, de här effekterna varje år, så som det ser ut idag. Sen vill vi lyfta fram och trycka på, när vi gör den här typen av analyser så gör vi ofta en jämställdhetsanalys och granskning. Och så har vi även gjort i det här fallet. Det som är väldigt tydligt, framförallt när det gäller då kopplat till anhöriga, det är att det finns en skillnad i hur föräldrarna fördelar sitt ansvar. Det är framförallt mammor till barn med IF som påverkas när LSS-insatser inte beviljas i den omfattning och med den kvalitet som behövs. De tar ett högre ansvar i familjerna för anhörigomsorgen, och därmed är det också de som väljer att i högre grad gå ner i arbetstid för att familjen ska fungera och att barnen ska få det stöd som de faktiskt behöver. Det man också kan se, och det gäller både de intervjuer som vi har gjort och de enkätundersökningar som vi har gjort, och det är väldigt tydligt i flera rapporter som går att läsa också, att det är inte bara att man väljer gå ner i arbetstid, man får också en påverkan på sin hälsa. Och det är framförallt då kvinnor, mammor, som får den effekten. Så att man blir, förutom att man går ner i arbetstid, så blir man också i större utsträckning sjukskrivna. Männen å andra sidan, där påverkas inte arbetslivet i lika stor utsträckning, utan de ansvarar i större omfattning då för familjens försörjning. Så ur det här perspektivet så har ju LSS också en väldigt viktig jämställdhets påverkan, och den tycker vi är relevant och viktig att lyfta fram. Sen har vi då några rekommendationer, och rekommendationerna är ju kanske lite bredare än vad man skulle kunna tänka sig utifrån att vi bara, så att säga, ska redovisa en samhällsekonomisk kalkyl. Men vi har jobbat med de här frågorna under många, många år, och vi ser ju hur hälsa, utbildning och arbete hänger ihop. Och därför så har vi tagit oss friheten då att utifrån den erfarenhet och kunskap som vi har sedan tidigare arbeten, men väldigt mycket det som har kommit fram under det här arbetet också, lyfta fram några saker som vi tycker är viktiga. Vi tycker att ni, samhället, behöver se LSS-insatser som en social investering. Och social investering, det innebär ju inte att man helt plötsligt ska använda sig av en massa nya, mer pengar än vad man hade tänkt från början, utan här gäller det att se vad är det som faktiskt är effektivt. Och för kopplingen till personer med IF och deras anhöriga, där är LSS-insatser otroligt viktiga för att de ska ha en fungerande livssituation. Och där måste ni tänka på, hur kan vi vända perspektivet från att det är en kostnad med att ha LSS-insatser till att se vilken nytta
kan den skapa genom att personer med IF och deras anhöriga får en bättre hälsa, de riskerar mindre risk för sjukskrivningar, de kan i större utsträckning etablera sig på arbetslivet och göra karriär, jobba i den omfattning som de har tänkt. För det har en stor påverkan på samhällsekonomin. Sen ser vi också när det gäller då personer med IF. Det är allt för få personer med IF som får ett aktivt stöd när det gäller att göra övergång från anpassad gymnasieskola och från daglig verksamhet till praktik och arbete. Det är väldigt hög andel som går från anpassad gymnasieskola och direkt till daglig verksamhet utan att man får chansen att pröva praktik och arbete. Och när man väl är i daglig verksamhet så är det en väldigt liten andel av kommunerna som faktiskt aktivt arbetar med att göra övergångar för personer med IF till arbete. Och vi tänker att det väldigt mycket bygger på att man behöver mer kunskap. Så vårt förslag, vår rekommendation, det är att ett kunskapscentrum byggs upp kring arbetsmetoder och rutiner för hur personer med IF ska få ett mer effektivt, mer adekvat stöd för att kunna prova arbete och studier. Sen har ju inte vi någon rådighet så att säga över gymnasieskolan, den anpassade gymnasieskolan. Men vi kan se att det finns ett systemhinder, i alla fall om man uttrycker det så, kanske inte systemfel, jo, åtminstone systemhinder, där elever i anpassad gymnasieskola inte ges behörighet till fortsatta studier på universitet och högskola. Och det sätter hinder för deras fortsatta utveckling. Sen vet vi att det finns andra vägar som personer med IF och andra personer i vårt samhälle kan nyttja för att komma vidare på ett väldigt bra sätt när det gäller vidareutbildning. Och där är till exempel folkhögskolor och kommunal vuxenutbildning sådana spår. Men vi kan samtidigt se att utbildningsplatser som är anpassade för personer med IF är relativt få. Så att vi tänker att det behövs både en översyn om möjligheterna att få behörighet från anpassad gymnasieskola till fortsatta högre studier och det behövs mer platser på folkhögskolor och kommunala vuxenutbildningar. Sen så har vi jobbat väldigt mycket med uppföljning av grunddata. Måste tacka Socialstyrelsen som har varit väldigt behjälpliga. Vi hade inte kunnat göra det här uppdraget på det här sättet om vi inte hade fått deras hjälp. Så stort tack för det. Men vi ser också att det finns behov av att utöka uppföljning och analys av grunddata. Antalet beviljade insatser till exempel, där finns det väldigt god kunskap och data. Men inom andra områden så saknas det eller är det bristfälligt. Så vi tänker att de rutinerna behöver stärkas. Och det krävs för att kunna göra bättre analyser helt enkelt. Och kunna fatta kloka beslut. Det vi framför allt vill trycka på, det är att beviljad tid för de insatser som genomförs är en viktig som parameter att kunna se. Antalet beviljade insatser, det är en parameter, men för att kunna få en mer fullständig bild så behöver vi förstå också hur mycket tid är det som man faktiskt får. För det sker skillnader där vissa insatser ökar kraftigt medan andra minskar. Och vad är det då i så fall för totalt stöd med tid som individerna får? Likadant kostnader kan vi inte se på det sättet som vi hade önskat. Det behövs en mycket tydligare uppföljning per beviljad insats så att man kan följa det både
enskilt för varje insats och över tid löpande. Och sen finns det då, och de här två första punkterna är väl då kanske med adress mot Socialstyrelsen, för det är de som har den grunddata som vi har fått till oss så här långt i vårt arbete. Den sista punkten, den är nog mer mot adress mot Arbetsförmedlingen. Arbetsförmedlingen har ju det arbetsmarknadspolitiska ansvaret och det är också de som gör bedömningar av arbetsförmåga när till exempel subventionerade anställningar ska utredas och beviljas. I dagsläget så är det väldigt svårt att få en uppfattning om hur många personer med IF som faktiskt är etablerade på arbetsmarknaden. Och det finns ingen statistik, vad vi kan se i alla fall, som är kopplad mot arbetsmarknaden där man kan söka ut personer med IF. Och eftersom då förmågan och möjligheten att arbeta är det som slår igenom i samhällsekonomiska effekter, så tänker vi att det här är ett viktigt utvecklingsområde. Och det skulle också kunna bidra då till att öka kunskapen och motivationen hos kommunen att faktiskt jobba med stödet till personer med IF. För att de ska kunna göra de här viktiga övergångarna från anpassad gymnasium och från daglig verksamhet. Så Anders, nu har vi gjort en överflygning av det som vi har skrivit i rapporten. Och jag vet inte hur du vill gå vidare, om vi ska ha kvar den här bilden eller om jag stänger ner den och vi tar frågorna sen. Först ska jag säga ett tack till dig Jonas och även till Claes och Sven som har arbetat med rapporten. Mig veterligen är det första gången som någon huvudtaget försöker räkna på kostnader och intäkter och också vad det innebär för samhället att man inte får insatser. Så det Så det tycker jag är är ju, ett utmärkt underlag. ja, det är ett tydligt förbättringsområde. Jag tror att det skulle gynna många och i förståelsen för hur viktigt det här är. Därför att precis som du säger, kostnader har de flesta väldigt god koll på. Vad kostar det ena, vad kostar det andra, hur mycket har vi beviljat? Men vilken nytta det gör, vilka intäkter som skapas, det finns det i princip inga underlag eller rapporter på alls. Och jag hörde faktiskt att socialtjänstministern var intresserad av er rapport, så förhoppningsvis kommer vi kunna använda det här i debatten framöver och också i diskussionen med förtroendevalda politiker både kommunalt och nationellt. Men Eva, jag tror att vi har fått en hel del frågor väl? Visst är det så? Ja, precis. Vi har till exempel den här frågan. Har ett kommunalekonomiskt perspektiv analyserats i rapporten? Flera samhällsekonomiska nyttoeffekter genererar möjligen inte en direkt positiv effekt för en enskild kommun där besluten fattas. Det där är en jättebra fråga och väldigt intressant, för att det är precis som frågeställaren säger. Det finns en skillnad mellan kommunalekonomi och samhällsekonomi. Och det behöver inte vara så att en enskild part i samhället, till exempel kommunen eller regionen eller staten, är vinnare bara för att samhället totalt sett är vinnare. Utan vi har möjligheten att göra kommunalekonomiska analyser och bryta ner det här samhällsekonomiska och se på hur ser det ut i en enskild kommun till exempel. Fokus i det här uppdraget har ju varit att titta på den övergripande samhällsekonomin. Men det man kan säga det är ju att kommuner generellt sett är väldigt duktiga på att följa upp sina kostnader. Vi har ju jobbat med ett väldigt stort antal kommuner i väldigt många uppdrag under årens lopp. Det som de har en svårighet att göra, det är ju att se plussidan, uppsidan av det som faktiskt genomförs. Dels därför att man kanske inte har en egen uppföljning av till exempel direkt koppling till skatteintäkter och så vidare. Men sen uppstår ju
plusposter på en massa olika ställen i samhället som inte kommunen har liksom på sin radar. Så att det där är både intressant men ganska komplext. Kan Claes få komma in? Är det okej? Absolut. Absolut, ja. Jo, jag tycker frågan är oerhört intressant därför att många som tar del av våra rapporter har, och det är ingen kritik till er, absolut inte, men vi stöter ibland på att det är en viss missförstånd kring vad som utgör samhället. Samhället är ju helheten som Jonas har pratat om. Samhället består ju sedan av olika typer av aktörer. Och de vanligaste aktörerna är ju kommuner, regioner och staten. Sen berörs ju också individerna själva i det här sammanhanget. Och jag skulle vilja påstå, vi har i texten beskrivit potentiella nyttor också för kommunerna. Och de stora intäkterna för kommunen är ju att man, för de personer som kommer i arbete får kommunerna ökade skatteintäkter, vilket är otroligt viktigt på marginalen. Och dessutom så skapar ju de ökade insatserna mot den här målgruppen att kommunen kan undvika kostnader som man eljest hade fått. Det vill säga kostnader för försörjningsstöd, det är kostnader för olika omsorgsinsatser som gör att skulle vi göra en, ska säga, en djupdykning på just den kommunala ekonomin så tror jag att kommunerna skulle komma ut som en ganska stor, jag vill inte använda ordet vinnare, det känns fel i sammanhanget, men som har stor nytta av ökade insatser. På samma sätt som regionen har ju också då sina potentialer i form av ökade skatteintäkter och minskade kostnader för vården. Och staten har ju huvudsakligen intäkter i form av sociala avgifter och indirekta skatter på produktionen. Så frågan är ju jätteintressant, men är ganska komplext. Men den modell vi använder i våra beräkningsanalyser kan ge de här svaren ganska exakt, om man vill, så att säga. Ja, det var jag ville komplettera med. Jag har ytterligare en fråga här som är intressant. Jag undrar även hur man räknar på de arbetstillfällen som skapas i de beviljade insatserna. Är de bara en kostnad eller ses de även som skapade arbetstillfällen som ger en samhällsintäkt? Ska jag fortsätta, Jonas, eller vill du ta den frågan? Nej, du kan börja, Claes, så kan jag haka på sen om det behövs. Jag är själv nationalekonom och har jobbat med humanekonomiska frågor i, vad jag törs knappt säga det, men väldigt, väldigt många år. Och vi utgår i våra analyser, våra beräkningar ifrån, ska vi säga, väldigt vetenskaplig teori som finns inom nationalekonomin. Och den bygger på de förutsättningar vi gör våra beräkningar på. Det bygger på att skapade arbetstillfällen är nya arbetstillfällen i samhället. Och när forskning visar på vad det är som har den största korrelationen till ska vi säga, BNP-utvecklingen i ett samhälle, så är det alltså utbudet av arbetskraft. Så att på kort sikt kan nya skapade arbetstillfällen tränga undan andra arbetstillfällen. Men på längre sikt, det vill säga lite mer långsiktigt, 5 år och framåt, så innebär nya skapade arbetstillfällen ett ökat arbetskraftsutbud, vilket i sin tur påverkar positivt på bruttonationalprodukten. Vilket ger effekten att vi inte räknar med några undanträngningseffekter när det skapas nya arbetstillfällen, utan alla de här effekterna blir på sikt positiva för samhällsekonomin. Det är den liksom lite, ska vi säga, halvteoretiska förklaringen till en av förutsättningarna i vår beräkningsmodell. Tack. Vill du komplettera, Jonas? Jonas, ja. Nej, det var bra. Han skötte sig fint. Vi har ytterligare en fråga här och det är kopplat då till den samhällsekonomiska effekten när det gäller anhöriga. 5,2 miljarder kronor. Hur står den ökade intäkten i förhållande till kostnaden som skulle uppstå om insatserna beviljades i tillräcklig omfattning? En ganska knepig fråga.
Också en jätteintressant fråga, därför att vi kan ju inte i det här, med det här underlaget som vi har, bedöma hur stora skulle de effekterna behöva vara, eller hur stora insatser behöver de vara. Det vi har ställt frågan, det är, anser ni att ni har de insatser som ni är i behov av? Har ni dem i den omfattning och med den kvalitet som det behövs? Eller är det så att ni saknar någonting? Ungefär så har vi ställt frågan. Och för de som då säger att nej, men vi har inte fått insatser i den omfattning ni behöver, då har vi fokuserat just på det som Claes pratade om här. Alltså, vilken nytta kan i så fall skapas? Jo, då talar de här personerna om att så och så många har fått en påverkan på deras möjligheter att arbeta, och de har fått gått ner så och så mycket i tid och så vidare. Så att hur mycket insatser som skulle behövas för att nå upp till de här 5,2 miljarderna, det skulle vara jätteintressant att få fortsätta och liksom gräva vidare i det. Men där behöver vi i så fall ett mer, vad ska man säga, gediget material för att kunna och ställa den typen av frågor, framförallt för att kunna svara på. Ja, vi har en fråga som tangerar just det du pratar om här. Hej, tack för en mycket intressant rapport. Jag uppfattar det som att 5,2 miljarder är en uppskattad bruttointäkt. Har ni gjort någon bedömning av nettot, det vill säga hur stor är intäkten minus kostnaden för att öka insatserna? Kan jag gå in där, Jonas, innan du fortsätter? Jag skulle vilja komplettera till vad du sa först. Det här är en otroligt intressant frågeställning vi är inne på och som är ganska komplex. Och då måste man begripa följande, nämligen att det är ju så att redan idag har vi ju eller insatser mot den här målgruppen som ger effekter. Och jag kan bara starta min video. Så, alltså, redan idag läggs det ju resurser på mot den här målgruppen. Och om vi, nu får ni tänka ett steg till, om vi tog bort de resurserna som idag är olika typer av insatser för den här målgruppen, så skulle förmodligen kostnaderna för samhället uppstå i en viss nivå. Hur stora de är, det vet vi inte. Alltså produktionsförluster och beroende på att folk inte kan arbeta, folk inte kan genomföra sina studier. Så att det vi har tittat på är egentligen ett marginalintäktsresonemang. Alltså vad skulle hända på marginalen om man ökade de insatser som redan införda. Så att ska man gå till botten med hela liksom FI-ekonomin, om man får använda det hemska uttrycket, då skulle man egentligen krävas en tillbakablick också på de insatser som redan införda och se på vilka effekter de lett till. Det vi har tittat på, det är ju de potentiella effekter som på marginalen skulle uppstå om man ökade insatserna utifrån de behov som anhöriga och personer med IF säger sig ha idag. Så det gäller att hålla sär liksom de här två sidorna av myntet. Så att det ja, ni förstår det, ja, det finns två sidor av den här ekonomin. Vi har tittat på den framåtblickande, den här marginalnyttoresonemanget, så att säga. Varsågod, Jonas, och fyll på. Men grundfrågeställningen som den här personen har, den är ju ytterst relevant. Därför att i förlängningen så är vi ju alltid intresserade av att kunna föra ett lönsamhetsresonemang per satsad krona. Hur bra blev det egentligen? Och det finns ju en anledning till att vi heter payoff, och det är ju för att vi ofta tittar på återbetalningstiden. Så om man satsar en krona, eller man satsar 100 000, eller man satsar 1 miljon. Hur lång tid tar det att få tillbaks de satsade resurserna? Och i vilka sektorer i samhället är det så då i så fall som intäkterna uppstår? För det ser vi ju ganska ofta, att det kan finnas en huvudansvarig part. Och mot LSS så är det ju till stor del är det ju kommunerna. Och de är ju naturligtvis jätteintresserade av att få en effekt i sin egen ekonomi. Det har jag full förståelse, full respekt för. Men det uppstår ju även andra positiva effekter om man gör det här på ett bra sätt.
Och framförallt det här vill vi trycka på, och det tror jag Claes var inne på också, alltså det här med att göra saker bra. Det räcker inte bara med att göra något, man måste göra det smart och bra för att effekterna ska uppstå. Det finns flera bottnar i det här, men lönsamhet eller då hur intäkterna är i förhållande till kostnaden, absolut, det skulle vara jätteintressant att gräva vidare i det. Tack för det svaret. Vi har här också en fråga. Problemet är att i många kommuner ser man inte till andra fördelar som hälsofördelar. Man använder ett förvaltningsisolerat kortsiktigt tänk. Hur kan vi komma till rätta med detta? Finns det några verktyg? Jättekul fråga faktiskt. Jag var och jobbade tillsammans med en kommun hela dagen igår utifrån att de hade för sina högsta politiker och sina högsta tjänstemän en kunskapsdag kring folkhälsa. Där jobbade vi just med den här frågeställningen och hur saker och ting hänger ihop. Vi vet ju att utbildning är en väldigt bra sak för att i längden få en bättre hälsa. Vi vet också att bra hälsa är en förutsättning för att man ska kunna klara sin utbildning på ett bra sätt. Och båda de parametrarna är en förutsättning för att man ska kunna ta och få behålla ett jobb. Och i normalfallet så är det så att ett jobb dessutom genererar en bättre hälsa än om man lever i ett utanförskap. Så att det finns väldigt många intressanta kopplingar, och i förlängningen har vi en bra kedja där vi bygger invånare som mår bra, som klarar sin utbildning och som kommer i jobb. Då blir det otroligt stora fina effekter i samhällsekonomin, ja, men också väldigt tydligt i den kommunala ekonomin. Däremot så är kommuner oftast inte, vad ska jag säga, de har inte det perspektivet och inte riggade i sin uppföljning att titta på nyttoperspektivet, utan man följer upp sin verksamhet utifrån ett budget- och kostnadsperspektiv. Och då tittar man, till exempel har man stenkoll på hur mycket har vi betalat ut i ekonomiskt bistånd, eller hur mycket har vi haft kostnader för kopplat till LSS-insatser. Det som vore jätteintressant, det är ju att sätta sig tillsammans med de kommunerna och diskutera, okej, om ni gör det här bra, vad är det då som händer för de berörda personerna? Och det är ju det vi har visat. Uppsidan är otroligt stor. Anhörigsidan är ju den som är tydligast, men personer med IF med rätt stöd har också en stor potentiell uppsida. Och kom ihåg det här nyckeltalet. Gör ni saker och ting bra så att personer kan stå på egna ben och försörja sig, då är det nästan alltid 5-6 gånger starkare ekonomisk effekt av det än att spara sig ur någonting. Det var nästan ett svar på den sista frågan jag hade här. Vilka råd har ni till politiker och chefer inom LSS som deltar i webbinariet? Har du något kort råd? Sven och Claes får jättegärna komma med, men det här nyttoperspektivet tycker jag är otroligt viktigt och intressant. Alltså att fundera igenom, för ni sitter ju ute i kommunerna, sitter ni på oerhört mycket bra kunskap. Och vi har ju intervjuat LSS-handläggare i det här arbetet också för att förstå kommunernas perspektiv och varför man tänker på ett visst sätt när man fattar beslut. Använd kunskapen hos de här personerna och fundera igenom vilken nytta skapar det. Stanna inte vid analysen på kostnader, utan fundera igenom vad skapar det för nytta för den berörda personen i IF och deras anhöriga. Jonas, jag skulle vilja får jag bara skjuta in en sista? Varsågod Sven. Jag tänker så här, att det här har ju varit ett väldigt intressant uppdrag och med många parametrar, men för att kanske ge lite hopp och framtidstro till anhöriga och personer med IF, så ska jag vilja skicka med att det finns ett verktyg som jag inte tycker har nyttjats i tillräcklig omfattning, och det finns ju dokumenterat på er
FUBs hemsida, och det är den här individuella handlingsplanen. Där kan individen ställa krav och beskriva sin situation, och där kommunen kan ta hänsyn på ett bättre sätt till helheten hos berörd individ. Och den här planen kan ju handla om att personen ska komma i arbete, få prova praktik eller annat. För det tycker jag är en oerhört viktig del, att sätta större press på kommunerna, att den enskilde får en chans att pröva sitt arbete. För det är så stort i livet och livsavgörande för personer och för anhöriga. Så att använd den här individuella planeringen. För anhöriga kan ju gå med personen till kommunen, eller man kan koppla in andra som hjälper att göra de här planerna. Så att det var en sista. Det blir så väldigt mycket ekonomi, så jag tänkte jag måste ta något mer praktiskt och angripligt. Tack Sven, tack Jonas och tack Claes. Jag tror vi behöver runda av där. Men jag tycker också att det var en intressant diskussion på slutet. För här har vi ju pratat mycket kronor och ören och miljoner och miljarder. Alltså de samhällsekonomiska vinsterna. Och det är klart att det är ett jätteviktigt perspektiv. Inte minst när vi pratar med politiker. Men hela det här med en förbättrad livssituation för anhöriga, för den enskilde som har IF, det är ju nästan omätbara värden. Om man får rätt insatser, rätt stöd, möjlighet till ett arbete, så är ju livssituationen kan bli så mycket bättre än vad den hade varit om man inte får det här stödet och de här insatserna. Så det är ju båda perspektiven som man behöver ha med sig, men det tycker jag också att ni avslutade fint med. Från FUBs sida, tack till er tre som har jobbat med rapporten. Tack till Payoff. Vi kommer som sagt använda den här i diskussionen med kommunala politiker, men även i regering och riksdag. Och använda det som ett påtryckningsmedel där vi vill återupprätta LSS till den lag den var en gång i tiden. Vi kommer också fortsätta med våra webbinarier för att uppmärksamma att LSS fyller 30 år. Och redan nästa vecka har vi faktiskt ett nytt seminarium den 17 april. Och då är det mycket kring anhörigperspektivet just. Hur anhöriga påverkas när man inte får det stöd som man har behov av. Om man har en anhörig, kanske en son eller dotter som har IF. Och det är Mona Pihl och Maria Ahlqvist från NKA, Nationellt kompetenscentrum anhöriga, som är föreläsare på det seminariet. Och med det här så tackar vi för idag. Tack till alla er som var med och lyssnade. Tack till er som ställde frågor. Och förstås ett tack, särskilt tack till Jonas, Sven och Claes. Hej då, så ses vi snart igen. Hej då!